är lördag i Sverige och i Jämtland framför allt. Där ligger Östersund, men knappast några surjämtar på plats på Östersundstravet. Folk har sökt sig ur stugorna till värmen för att se världsartisterna i Jämtlands stora pris som startar om cirka 20 minuter. I V75s första avdelning startade inte nummer 5 Totre och favorit nummer 6 Panther Face med Stefan Söderqvist. Nu är de i väg, ett Minnestads El Paso där invändigt, samtliga felfria i allvarligt stund. 6 Panther Face ut i banan, ännu längre ut nummer 7 Digital Janky som galopperar. Och då blir det 6 Panther Face till ledningen ganska så enkelt dessutom. Ja, verkligen, och det går lite på nålar, men Stefan Söderqvist har ju ingen häst i närheten, så att han kan ju verkligen bara se till att hålla sin häst i trav, men det är inte fläckfritt. Det ser ut som att han låter hästen löpa på lite grann där framme. Ibland kan ju riskmomentet vara att man tar upp sin häst lite grann efter startrusningen. Ja visst, eller om någon hade varit och tryckt på utsidan, att han hade varit tvungen att forcera honom framåt. Men nu kunde Stefan lösa det, och han är ju säker också. 3 El Diablo finns i ryggen. Nummer 7 Digital Janky, stallkamraten till Robert Bergs uppsittning, finns som tredje häst fram via tredje ena loppets minst betrodda nummer 12 Bella Ontoria. Jag såg inte om Fredrik Jonsson blev hängande där eller om det var ett frivilligt avancemang. Hur som helst ger det andra par utvändigt till nummer 1 Minnestads El Paso, som i sin tur följs av 4 Dorinda. Längre ner har vi också nummer 10 Global Unlimited, som invändigt om sig också har Ove Lindqvist och 8 Rallyesset. Första 500 meter efter en 12,5. 6 Panther Face på väg upp mot varmningen dit man når på en 12,5 också. Jämnt tempo så det förslår. Panther Face som har rest långt för den här starten från Göteborgs trakten. Ja, och Stefan Söderqvist fick ju verkligen lägga iväg honom den första biten, eftersom Kim Eriksson var offensiv, och jag tror nog att Stefan hade velat dämpa lite mer här på mellanvarvet, men hästen ser pigg ut. Vi är ute på den sista bortre långsidan, bara 800 meter kvar till mål. De lurpassar lite grann på varandra. 4 Dorinda är väl kanske den som ligger närmast till hands att stöta ut ett Minnestads El Paso. Så blir det också när man har 650 meter kvar till mål. 6 Panther Face där framme för Stefan Söderqvist. Ut ett spår där bakom också, nummer 10 Diablo. Nu är det körning i alla spår. 1 Minnestads El Paso levererar en riktig långsida. Ja, och kommer hon ner nu som hon gör in i kurvan här, så är det ju väldigt gynnsamt för henne, för där sparade hon många meter och de får hon ju till godo nu. Vilken prestation så här långt. Hon kör som att hon har stulit både häst och vagn. Rebecca Dahlén har kanske stulit det här loppet i alla fall. Det är en annan tjej som försöker längre ner, Kim Moberg med 10 Global Unlimited, men de kan väl aldrig nå den här Minnestads El Paso som har uppvisning i V75-1. 1 Minnestads El Paso, en femåring som Rebecca och hennes sambo managerar själva, och det är ren och skär uppvisning för Minnestads El Paso. Det blev segergest och det blev segerglädje och det blev nytt svenskt rekord när Minnestads El Paso vinner på 11 och 9 till oddset 5 och 12 för hästarna 10 och 4.